Konkurrens är det jag kommer att tala om idag. Konkurrens är centralt i alla våras liv. Det är inte bara barnen som konkurrerar om en plats i fotbollslaget. Skolan konkurrerar om elever. Vårdföretag konkurrerar om att få vårda barnens mor- och farföräldrar. För att få bedriva ett forskning om konkurrens fick jag konkurrera med andra forskare om resurser. Min spaning, som jag har valt att kalla konkurrens som beslutsfattandets abdikation, är i korthet om en framtid där politiker avvecklar sig själva, organisationer och därmed företagens julfester har försvunnit, och tillsammans med det all forskning och utveckling i Sverige. Och allt detta på grund av konkurrens. Men hur kan man tänka så där konstigt? Jag menar, vi vet väl alla att konkurrens är någonting som driver samhället framåt, som gör bra grejer. Och vi brukar oftast tänka på konkurrens som ett incitament. När vi tävlar så anstränger vi oss lite hårdare, vi tar ut oss lite mer. Och det är så. Konkurrens har de effekterna. Men vad vi ofta inte tänker på är att konkurrens samtidigt är en form av beslutsfattande. Istället för att besluta vem som får vad så kan man faktiskt låta konkurrensen avgöra. Må bästa tävlande vinna. I vissa situationer är det här en väldigt accepterad beslutsform. Det skulle nog kännas ganska konstigt om regeringen till exempel skulle bestämma vem som vinner svenska hockeyligan i år. Vi tycker det är bättre och mer naturligt att liksom, det är konkurrensen som avgör det här. I andra situationer är det inte lika givet att vi tycker att det är okej. I William Goldings Nobelprisbelönade bok Flugornas herre besöker man en ö där samhället är helt organiserat enligt principen den starkes rätt. Vilket är en ofjättrad version av må bäste tävlande vinna. Resultatet för de som har läst den är ju motsatsen till det vi brukar kalla samhälle. Det är väl egentligen ganska få som tycker att Sverige idag på något sätt liknar William Goldings Söderhavsö, vare sig i klimat eller i styresform. Men om man tar på sig de här glasögonen och ser på konkurrens som beslutsfattande så kommer min spaning att visa på potentialen, nu är jag lite ironisk, för Sverige att träda in i dystopins domäner. Det första steget, eller det första belägget för det här, i den här utvecklingen är när konkurrensen förstör dagens politiska system. Politiker, det är sådana som är satta att fatta beslut. Och en av de viktigaste besluten de fattar handlar om resursfördelning. Vem får vad? Samtidigt är resursfördelning bland det otrevligaste som en politiker kan göra. Det finns bara nedsidor när ömmande själ ställs mot varann. De som får resurser, de blir inte särskilt tacksamma, för de ser sig berättigade till det. Och de som inte får resurser, de blir arga och vill rösta på ett annat parti. Konkurrens kommer då som en skänk från ovan. Istället för att besluta om vilken skola som ska läggas ner så kan man låta dem konkurrera om elever. Istället för att besluta att man lägger ner vårdcentraler i glesbebyggda områden så kan man låta dem konkurrera om patienter. Skolan eller vårdcentralen som då läggs ner har bara sig själva att skylla. De var inte konkurrenskraftiga. Vips, så har man fördelat resurser utan att man behöver ta något direkt ansvar för utfallen. Det som är lurigt här är att konkurrens kan man likna lite grann vid knark för beslutsfattare. Att det må kännas skönt och bra ett tag, men i långa loppet så är det ganska självdestruktivt. För när politiker abdikerar så mycket att de inte längre tar ansvar för något, ja, då är de inte användbara för någonting. Så de blir helt enkelt utkonkurrerade av konkurrens och så får de avveckla sig själva. Min andra del i spaning är att konkurrensens nästa samhällsomvälvande effekt, när väl politikerna, politiska systemet har utarmats, är att jag spår att organisationerna kommer att förvittra och därmed alla de här julfesterna som vi går på våra företag. Konkurrens ses ofta som ett incitament för att trimma, för att förbättra organisationer. Och det är så. Men en mindre känd aspekt av konkurrens är dess eroderande effekt på grupper. Men tänk er ett fotbollslag och så har man daglig konkurrens om vem som ska få spela. Då läggs allt
då lägger man allting på det individuella planet, att vara den bästa individen. Det finns ingen som tar en för laget där. Och så länge konkurrens är oreglerad på något vis, så även om man säger att vi är två företag som konkurrerar, så länge det är oreglerad så tenderar det att rinna ner till individnivå. Och det är därför, om man tänker på det, så de flesta organisationer har ett slags immunförsvar som försöker hindra konkurrensen att få fullt genomslag i organisationer. Det är därför vi lär oss till exempel att vi talar om medarbetare, inte motarbetare. Det är därför det på de flesta ställen inte är okej att man går och raderar en framgångsrik kollegas dator bara för att man råkar vid konkurrens med den om en befordran till exempel. Det finns liksom lite normer och regler så där, just för att hindra att konkurrens får fullt genomslag i organisationer. Om organisationer inte ska erodera genom konkurrens så behöver de ett yttre regelverk som stoppar konkurrensen från att liksom rinna ner och splittra upp organisationerna och till slut förinta dem. Så när politiker väl har abdikerat så kommer organisationernas immunförsvar, tror jag, att förtvina allt eftersom arbetsmiljölagar och annat röstas bort. När konkurrensen då fullt ut genomsyrar organisationerna så är det inte längre någon som tar en för laget. Organisationer splittras. Och hur blir det då med våra julfester? Den sista delen i min spaning handlar om att när politikerna och organisationerna har försvunnit så kommer allt nydanande i Sverige att försvinna. Och hur kan man då tänka sig det? Jo, det hela bygger på inom beslutsfattande teori. Så det är liksom teorin om hur man fattar beslut och vad som är rationellt och så vidare. Så finns det en paradox som brukar kallas dysfunktionell rationalitet. Så rationellt beteende som är dåligt. Ett exempel på det här är vad som brukar kallas tragedy of the commons. Man tänker sig en allmänning. Alla de som brukar den här allmänningen, för dem som grupp vore det bättre om alla begränsade sin användning. Men eftersom ingen kan lita på att den andra faktiskt begränsar sin användning så är det för varje individ rationellt att överutnyttja. Och så förstörs allting för allihopa. En annan form av dysfunktionell rationalitet gäller beslutet att investera i någonting nytt, till exempel forska, eller att plöja på och exploatera det som vi redan känner till. Det utforskande, forskning, är osäkrare än det exploaterande. Vi vet redan vad vi får där. Vi vet inte alls vad vi får om vi ska forska. Så för individen så är det alltid rationellt att välja exploaterande, att liksom plöja på med det som redan är känt. Det här gäller speciellt för individer som konkurrerar, för då blir varje felsteg avgörande. För samhället är det förstås inte alls något bra om ingen någonsin gör någonting nytt. Forskaren James March talar om behovet av nyttiga idioter. Individer som irrationellt håller på med utforskande aktiviteter trots att det egentligen är dåligt för dem som individer, snarare än att rationellt exploatera det som är känt. Dagligdags så brukar vi kalla dem här för forskare. Politiker, om de nu hade funnits, hade kunnat stödja de här nyttiga idioterna genom att besluta om resurser, till exempel nyfikenhetsbaserad forskning. Organisationer, om de hade funnits, hade kunnat skydda de här nyfikna idioterna från att liksom behöva prestera och visa någonting, eller från att behöva visa resultat varje dag. Men när politikerna har abdikerat, när organisationerna har försvunnit, så kommer även de nyttiga idioterna att försvinna och därmed Sverige som forskningsnation. Min spaning kan sammanfattas med att i framtiden kommer ingen att fatta några svåra beslut. Där man i äldre dagar kunde skylla på Guds vilja är det nu konkurrensens fel. Men till skillnad mot religion, där man faktiskt kunde argumentera för att du bör även hjälpa din nästa, så kan inte konkurrens användas för att besluta om resurstilldelning till en förlorare. Samhället är då dött. Kvar finns bara en förlorande människa. Som tur är så verkar ju alla undergångsprofetior hittills ha förlorat i konkurrensen mot alternativen. I alla fall skulle vi faktiskt inte vara här. Så vi kan alltid hoppas att min dystopi förlorar i konkurrensen mot samhällets andra möjligheter. Tack!